Välkomna till detta femte uppdraget, eller sjätte uppdraget i Freedom Inc. Då har vi kommit lite mer än halvvägs på årets Freedom-uppdrag. Idag är vi tillbaka i Syldovia igen. Och ni vet ju att Syldovia och Bordovia håller på att kämpa om den här lilla utbrytarrepubliken Abdovia. Och nu har den syldovianska hemliga polisen identifierat en viktig separatistledare. Och de vet var hans postlåda bor och vi ska leverera lite paket dit. Så kort sagt, vi kommer att starta från Kobuleti, flyga till Sukumi där separatistledaren bor. Och en informant till polisen kommer att markera ut målet med grön rök. Och vårt jobb är helt enkelt bara att bomba det här huset. Och så ska vi vara klara sen. Lätt förtjänta pengar. Vi kommer ha lite kontakt med vår uppdragsgivare via radio som ni får observera uppe i övre högra hörnet. Där kan det dyka upp meddelanden. Och och det är som vanligt, vi får 50 000 för uppdraget. Det vill säga vi startar och 50 000 till om vi klarar uppdraget. Och så kan det tillkomma andra bonusar om det skulle vara så. Om man kraschar i Abdovia så finns det stor risk att man blir tillfångatagen. Störtar man i Syldovia så tar man bussen hem typ. Och som tidigare så kan man bara bli tillfångatagen en gång, men det blir tärningslag för varje gång man kraschar. Och man betalar även bara för det första flygplanet man kraschar enligt gällande regler. Nu har jag inte skrivit upp någon lösensumma här, men det kostar 25 papp om man blir tillfångatagen. Och så här ser kartan ut. Vi startar i Kobuleti. Och Sukumi, vet ni vart det ligger vid det här laget? Vänta. Tänk om man kunde se på Axis Commands om det är någonting som måste invertas eller inte. Varför måste alltid wheel brakes vara inverted till exempel? Det är en jäkligt bra fråga. Ja. Det är skumt att det inte är fixat. Och sen om man laddar in ett nytt plan man aldrig flygit, ja, då är pedalerna allt möjligt. Ja. Gott. Okay. Shooter drar på. Det var okay. Då väldigt snabbt. Ät min jet blast biscuit. Okej. Okay. Gör inte det, den är giftig. Det vet jag. Så varför sa du okej då? Det hör jag alltid kunde höja det. Jag håller med, den är jäkligt tung att flyga med. Det är klart, min är ju maxlastad, men typ. Okej. Kör du här, barn? Ställ ungefär 120 ligger jag på dig. Så. Shooter, kör ett lågpass över flygplatsen och ta en titt om det finns någonting där som vi behöver veta. I alla fall, och så väljer du ripple och sånt där och intervall och hur många bomber och så vidare där nere på panelen. Mm. Sen så får du välja vilken typ av fuse du ska ha, nose tail eller tail. Nose tail. Ja. Sen har du det här vita vredet. Det ska stå på computer. Längst till höger. Ja. Ja. Vitas.
Sen måste du ha radarn igång. Search eller AG? AG. Okej, okay. Så den ska scanna uppifrån och ner. Precis, och sen så har du en switch bredvid där, Angle of Attack Compensator, den ska tydligen vara off. Spaningsrapport, Sukumi flygplats, jag ser bara civilt flyg. Jag går in och anfaller målet med kulsprutor. Ja, okej. Okay. Se om jag kan, om inte annat kanske kan starta en till eld i området, vad vet jag. Ja, precis. Han får flyga där borta. Ja. Han tar en nördligare än dig i alla fall. Ja, jag sitter ju bara i ett flygplan som går i 190 miles per hour. Jag kan gå in igen med bomber. Kör du på väg ut? Mm. Gudsprutorna hade liten effekt, så du får nog ta den med bomberna. Det är ont i handen att hålla. God verkan i målet. Jag kan ta till en bit. Kutes. Nu är det för mig att hitta det här. Skjuter är kvar, så jag tror jag kan visa. Nej, jag tror att jag också behöver gå tillbaka och ladda om med bomber i sådana fall. Okej, jag kan stanna kvar och hjälpa Biscuit hitta. För jag har massa bärn för olkanonen. Mest att du åker och hämtar bomber faktiskt. Det är sant. Vi kan hjälpa, alltså det enda Biscuit behöver titta efter, det är en massa bombkratrar. Så jag tror inte att det är något problem. Vilken bas tar vi som du ska ta hand om? Det är bara anfalla. Vad vet han? Och alla missade. God verkan i målet. Huset är förstört. Menar ni att jag är bättre än alla er? Eller er två? Vi skadade visserligen huset, men dina raketer avslutade. Det är ingen tvekan om. Vi hade mjukat upp det, ja. Ja. Vilken lite värdelösa plan. Det var gear handle, det ska jag inte öppna huvudet med. Det låter bra. De gamla planen är inte det så smart att använda på. Det är någon som blinkar där borta. Ja, det är jag som ligger upp och ner. Okej. Okay. jag ser blinket vid sidan av banan. Det kan vara jag som står på taxibanan eller på den här parkeringsplatsen längst bort där. Vilket är kul. Det borde kanske inte det, men... Nej, du borde skämmas som en hund. Men hur många gånger har jag inte kört och lagat sin F-86? Aldrig. Verkligen aldrig. Den har alltid exploderat när jag har landat med den. Jaha, jag trodde du hade lagat den. Nej, den har exploderat väldigt, väldigt många gånger. Hej då! Det där var ju en exempellandning där. Ja, jag tog det lite lugnare den här gången. Med klapparna i landningsläget. Den är uppe över 200. Tror du startar? Oh. Det ska vi väl överleva på. Nu ska vi se. 300. Daraj 00! Så, nu sätter vi igång vapen för bombning. Den. Så, sök ett vapen med det förutom fuse. Vilket jag borde fixa. Och masterarmen väntar jag med. Shooter airborne. Ett tips är att vi retirerar söderut efter släppta bomber. Och går in söder från norr, söder-norr hela tiden. Ja.
Shudo har visuellt på målet, jag går in. Jag har målet rakt framför mig. Jag kan gå in också. Målet visuellt. Alla går in. Yes, då får vi hoppas att jag har ställt in de här bomberna rätt. Det hade jag. De skjuter tillbaka, de skjuter tillbaka. Shudo på väg ut, har fällt bomber. Så, Aris Q är Flareshaft, jag vet inte om vi hade knappen, men... In en bombermatta dock. Fullt fungerande ställ dessutom. Det hade varit ännu roligare om Shuto var den som sköt ner. För då hade jag sluppit den där varningen. Vilken varning? Jag är den högst wanted med det på den. Nej, här. Det är oss alla, så det är... Nej, ja, precis. Ja, det är synd. Om jag ska vara ärlig hade det varit lite annorlunda om det var så. Jag orkar inte hålla på med någon slags if-satser för att vara en av oss, liksom så. Det var när vi inte ens visste hur många som skulle delta, liksom. Nej, precis. Det hade säkert gått att skripta. Det hade varit lite kul, faktiskt. Det går att skripta, för jag gjorde någonting liknande förra Red Flag med folk som flög in i Area 51. Då var det en personlig varning, då var inte det en generell varning. Mm. Då ser vi om det här funkar då. Red Flag är väl till hösta? Ja, det är det. Samma. Okay. För snabbt, helvete. Ja, men du är på... Yes. Bokstavligen står på bromsarna nu dessutom så. Ja, men du kan ju bromsa ut i gräset i värsta fall. Men det där går nog bra. Här går nog bra, ja. Sikta där på mitten där, kanske. Där är ju en väg. Ja, jag vet. Det är den jag är på vägen. Och det är hela på vägen. Ja, sitta vad bra det gick. Shudo har landat. Jag tror det var dåligt sekvent. Det var väl på vägen. Nu håller jag på och flyger ut i ingenstans här. Shudo kan bekräfta att hans flygplan är helt rent och trevligt.